Jaha, så hamnade vi på landet. Jag är egentligen en stadsmänniska. Men vi har ingen annanstans att bo för tillfället. Och Jamal blir ju glad i alla fall. Den svenska landsbygden. Det ska bli skönt att leva lite lantlivet här faktiskt. Jamal, det regnar. Ja, det är mysigt. Hej. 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 Pappa är allvarligt sjuk. Men vad gör du här? Snyggt! Hur länge stannar ni? Bra! Vad ska vi göra? Människorna var väldigt små när de byggde det här huset. Känns det var länge sedan vi var här. Jag tycker att det är lite kallt. Men det är fint. Det luktar konstigt. Jag vet inte. Jaha, välkommen till hemtjänsten då. Tack. Vi har mycket att göra idag, så vi måste iväg på en gång. Ja, idag ska du ju gå bredvid mig. Okej. Förlåt. Nej, när man säger att man går bredvid så betyder det att man följer med någon. Så att man lär sig allt vad man ska göra. Aha, jag fattar. Bajs i sängen. Bajs? Kanske kommer från en mus. Jo, det är klart att det kommer från en mus, men vi måste städa här. Vet du vad? Vi kan göra det där sen, för nu ska vi ut i skogen och plocka svamp. För det gör alla svenskar. Plocka svamp? Mm. I skogen? Ja, visst. Det har slutat regna nu, så ta lite myggspray så går vi. Kom. Kom nu. Axel! Hallå Sixten, det är Irina från hemtjänsten. Hej, hej! Ja, det här är Rahel, hon ska hjälpa till idag. Hej. Hej, hej. Vi ska ju handla lite till dig idag. Vad behöver du? Istvand. Det är en sort korv. Men ska du inte ha några grönsaker också? Nej, tack. Ser jag ut som en kanin, eller? nej, bara isterband. Okej, bara isterband. Men småländska ska de ha. Jag vet, Sixten, jag vet. Titta här, Martina. Kantareller. Kan man äta dem? Ja, alla äter dem i det här landet. De är jättegoda. Alltså, hittar du härifrån sen?
för jag vet inte var vi är någonstans. Ja, det är klart jag hittar. Huset ligger där. Eller ja, det spelar ju ingen roll. Jag har ju GPS i telefonen. Har du täckning i din mobil? Dagny! Dagny! Dagny? Dagny? Vem är du? Jag heter Rahel. Vad 17 gör du i mitt hus? 17? Fattar du inte svenska? Vad gör du här? Jag jobbar med dig. Nej, vi är inte arbetskamrater. Dessutom är jag pensionär. Hej Dagny. Det är ju bara vi från hemtjänsten. Jaså. Men varför kommer det nya hela tiden? Hon där verkar ju inte ens kunna svenska. Nu får du vara lite snäll mot Rahel. Nästa vecka kommer hon jobba själv, så det är bra att hon lär sig. Jamal, nu måste vi hitta hem. Jag börjar bli hungrig. Ja, jag vet, jag vet. Vad var det där för djur? Jag vet inte. Jamal, de skjuter! Kom, kom fort bakom stenen här, kom! Herregud, Axel kan bli träffad! Det kanske inte är så smart att vara utklädd till älg mitt under jaktsäsongen. Martina, för det första, det är inte älgjakt förrän den 8 oktober. Så det måste vara rådjur eller något annat de jagar. För det andra, tycker du att jag ser ut som en riktig älg med den här mossan? Jo, då ser du ut som en korkad älg som inte hittar hem. Hejsan! Hej! Hej! Det är ni som bor i Konrads hus. Ja, precis. Jag är hans dotter, Martina. Hej. Olle, det kan ju vara bra att ha någonting på sig så man syns lite bättre under jaktsäsongen. Jo, precis. Vi hittar inte riktigt tillbaka till huset. Vi har gått lite vilse, tror jag. Jaså, lite grann bara. Torpet ligger bakom träden där borta. Max några 100 meter bort. Ah! Det är otroligt. Hur kunde ni gå vilse i en sån liten skog?